squash är ett väldigt roligt och fartfyllt familjespel. Och det är jätteenkelt. Ja, visst. Man lägger ut flugorna med spetsen uppåt i en lagom stor ring så här. Och så bestämmer man vem som ska kasta färgtärningen. Och sen så sitter alla, var och en håller i handtaget på sin flugsmälla. Och den ska vara tätt mot bordet så här. Och sen gäller det att hänga med när man kastar färgtärningen. För då ska man försöka hinna först med att slå till den fluga som har samma färg som kommer upp på tärningen. Nu ska vi se. Jag vann. Ja, och den som vinner då, han får en plastmarker utav banken och så får han kasta färgtärningen nästa gång. Nu ska vi se här. Jag vann. Och sen håller man på så där och spelar och spelar och spelar ända tills alla markerna är slut och den som har fått flest marker, han har vunnit. Squasp är ett slagkraftigt spel. Squasp från Alga.